Då har ju Erika gjort en litteratursammansättning eller sammanställning av artiklar och projekt och studier som handlar om mögel och byggnadsmaterial. Och då har jag även försökt hitta lite grann om, specifikt om virke. Så det är hon som har gjort den stora delen av arbetet. Det jag har gjort är att jag har dels gått igenom texten och gjort språkliga ändringar där jag tyckte att det behövs. Jag har skrivit förord, sammanfattning och slutsatser. Och det kanske man kan tycka att det är lite besvärligt, men det är inte så besvärligt för min del, för jag vet sedan länge, långt innan Erika började på RISE, att vi delar samma, i stort sett samma uppfattning om just den här problematiken. Men som sagt, det är Erika som har gjort arbetet och jag har i princip bara sett till att det här har blivit klart. Vad kan man då säga om en sån här, ska vi se om jag kan vara, rapport då? Det är ju en kunskapssammanställning kan man ju säga. Och då kan man ju säga så här att 2009 vet ni säkert allihopa här att då kom ju WHO ut med sin rapport gällande fukt och mögel och byggnader och hälsoaspekter. Och då kom de ju fram till att ogynnsamma hälsoeffekter bäst förhindras genom att man undviker eller försöker förhindra fukt- och mögelskador i byggnader. Och om vi säger så, sedan 2009 så har det gjorts ett antal nya projekt, forskningsprojekt, och det har publicerats ett antal nya vetenskapligt granskade artiklar i ämnet där man har försökt belysa det här på ett eller annat sätt. Och det, om man ska sammanfatta det väldigt kort i ett sånt här sammanhang, så kan vi säga så här att ingenting har kommit fram som på något sätt talar emot WHOs slutsatser. Utan det är snarare så att man har byggt på den här kunskapen och stärkt den här slutsatsen. Sen finns det massor kvar att ta reda på och förstå. För det här är komplicerat. Det är inte bara byggnader och byggnadsfysik och byggnadsteknik. Det är också medicin och det är biologi. Och vart av de enskilda ämnena här är ju i sig komplicerade. Så att det blir liksom otroligt komplicerat för att förstå det här. Men det Erika har gjort i sin rapport är att hon har kikat lite grann på vilka mikroorganismer som växer på byggnadsmaterial, när de växer och hur de växer, hur de kan sprida sig till innemiljön. Hon har också kikat lite grann på hur vi exponeras, alltså hur kan de här organismerna påverka oss. Och sen har hon tittat lite grann på vilka av oss som är extra känsliga för det här. Vilka hälsobesvär man kan få och så vidare. Och sen har hon kikat på lite några andra faktorer där. Så om man ska sammanfatta det här på 7 minuter så skulle jag vilja säga att evidensen för att det här inte är någonting som är positivt, den står orubbad sedan 2009. Det är viktigt att förstå att det är framförallt emissioner från de här skadorna som påverkar oss. Och det är emissionerna som når innemiljön. Och då finns det olika transportvägar. Pratar vi om flyktiga gasformiga ämnen så kan de nå innemiljön via diffusion. Och då finns det möjligheter för de här ämnena att ta sig igenom en PE-folie till exempel. Pratar vi om emissioner i form av partiklar så behövs det transportvägar på ett helt annat sätt. Då behövs det luftströmmar som för med sig de här partiklarna in till innemiljön. Och då kan det vara så att trä, när vi använder virke i våra konstruktioner så gör vi det oftast tillsammans med andra material. Vi bygger ihop en sammansatt konstruktion
Och i och med det så kan det också skapas förutsättningar för transportvägar. Jag vill kanske sticka ut hakan lite. Eller så gör jag inte det, jag vet inte. Jag kanske sparkar in redan öppna dörrar istället. Men jag skulle vilja säga att det här egentligen inte är en materialfråga. För om vi tittar på skador och fuktskador så kan i princip alla material mögla om förutsättningarna är de rätta. Det är ingenting som är specifikt för trä eller träbaserade material. Och lite grann resonerar jag så här att när jag är ute och gör en skadutredning och hittar en skada i en yttervägg till exempel som skulle kunna påverka innemiljön negativt, så finns ju inte den skadan där för att det finns virke i ytterväggskonstruktionen. Den finns ju där för att fukten finns där. Och då finns det ju många andra material i den här konstruktionen också som kan mögla om det blir tillräckligt blött. Ja, det var väl det jag hade att säga.